Ja, då ska vi se. Då ska vi bara ta oss fram här. Här var vi va? Högkonjunkturer. Det jag kan säga också när ekonomin går väldigt bra här och den går uppåt och uppåt och uppåt, så pratar vi om att det blir flaskhalsar, alla har arbete och de söker nya kompetenta och utbildad arbetskraft. Och det är inte bara det som är problemet, utan det finns ju också en mättnad på marknaden. Även om de producerar hur mycket som helst så behöver inte de sakerna. Det blir alltså, det sjunker, försäljningen sjunker helt enkelt. Och när det börjar sjunka, delvis då på grund av att det finns en mättnad på marknaden, men också har ju priserna på varorna höjts på grund av att lönerna till exempel har skenat iväg. Och till slut så kan de alltså inte sälja sina varor. Och då börjar den här nedgången att man faktiskt måste börja avskeda folk. Så det var det. Då går vi till nästa. Här kommer vi till ekonomiska system. Det finns ju olika sätt att ha en ekonomi på ett land. Och dessa system är ofta kopplade också till ideologier faktiskt. Marknadsekonomi, den satte igång kan man säga, blev en teori redan på 1700-talet av en man som heter Adam Smith, som skrev en bok som heter Wealth of Nations, och där handlade det om bland annat att företagen ska vara privatägda, det ska inte kungen eller staten ha med att göra. Marknaden, och det är ju då köpare och säljare, de bestämmer kan man säga över produktionen i och med sin efterfrågan, och säljaren är ju producenten. Och det är ju köpare och säljare som bestämmer priset, precis som en auktion faktiskt. Och dessutom ska man ju få konsumera precis vad man vill. En viktig poäng här med marknadsekonomi är ju också att det ska vara hård konkurrens mellan företag som tillverkar samma produkter. Och det är ju för att hela tiden så vill man att priset ska vara så billigt som möjligt. Och den som gör bästa produkten till det bästa priset ska ju så att säga vinna, kan man säga. Så konkurrens är viktigt för att kvaliteten på produkten ska utvecklas och förbättras. Och att priset också ska vara rimligt. Om vi jämför då till exempel med planhushållning här, som man kan säga uppstod med Karl Marx och Friedrich Engels. De är ju teoretikerna bakom kommunismens ekonomiska teori. Där staten så att säga planerar vad som ska produceras och till vilket pris den ska säljas. Då äger staten, det vill säga folket då, äger alla företag. Staten planerar också och bestämmer över vad som ska produceras. Och de sätter priset. Konsumtionen blir ju naturligtvis annorlunda. Det finns ju inte så många varor, olika varor kanske, att välja på. Och det beror ju också, någonting som de inte har heller, det får inte finnas konkurrens. Och då kan man ju fråga sig hur den här konkurrensen, den här frånvaro av konkurrens, kan den verkligen skapa och utveckla kvalitet på produkter? Så det är planhushållning, där äger staten allt. Och i marknadsekonomi är, kan man säga, företagen privatägda. Det finns ingen ren marknadsekonomi idag. Bland annat för i början på 1900-talet så upptäckte man att marknadsekonomin hade vissa dysfunktioner, eller saker som inte riktigt fungerade som tänkt. Stora företag köpte upp mindre företag. De gjorde så att konkurrensen försvann helt enkelt. Att det var marknadsekonomin själv som såg till att konkurrensen försvann. Dessutom så kan det också bli så att vissa rika blir rikare och fattiga blir fattigare.
Det kan också inträffa i marknadsekonomin. För att råda bot på det här så började man istället med någonting som kallas för blandekonomi. Staten har alltså hand om vissa saker som man tycker är viktiga och där man inte så att säga ska behöva konkurreras ut på något sätt, eller att priserna kan ändras hit och dit och sådär. Och vissa rika ska få bättre för att de har mer pengar, kan köpa finare kvalitet än vad andra kan göra som inte har lika mycket pengar. Till exempel så är ju vårdsektorn i Sverige till stora delar offentlig. Även om det finns privata alternativ idag. Men de finansieras offentligt och kontrolleras offentligt. Och vi har trots allt en stor privatägd sektor där produktion av varor och tjänster bestäms av marknaden. Vi har lagar och regler som ser till att de här marknadskrafterna inte får växa helt vilt. Utan man kontrollerar det här på olika sätt. Ett sätt är som vi har en myndighet som heter Konkurrensverket. De ser till att det inte finns några företag som köper upp andra i så stor utsträckning att de dödar konkurrensen. För man tycker ändå att konkurrens är viktigt. Det utvecklar varorna hela tiden och priset blir också, det finns möjlighet att hitta billiga varor. Och det har ju hänt, det har de även i USA. Konkurrensverk, i de flesta västländer så har man konkurrensverk. Så de flesta europeiska länderna är blandekonomier. Det är de tre olika systemen. Och då kan man säga då att liberalismen här till exempel är kopplad till kapitalism och marknadsekonomi. Och planhushållning är ju kopplat långt till vänster till kommunismen. Och blandekonomin kan man säga är också till viss del liberal, socialliberal synsätt på ekonomin. Socialdemokraterna till exempel. Här har vi gått igenom efterfrågan och utbud. Och börjar man med att ställa sig frågan hur mycket ska vi producera om vi har ett företag? Hur mycket av vår vara ska vi producera och till vilket pris? Ja, då har man gjort antagandet, det här är ju en teoretisk modell, att är priset högt så är man beredd att betala mycket. Oj då, nu händer saker här, föregående. Så är man naturligtvis beredd att producera mycket om priset är högt. Och är priset lågt, då är man inte villig att producera så mycket. Amen. Och då tittar man också på, det räcker ju inte med den här kurvan, vi tittar på den motsatta kurvan. Där när det gäller efterfrågan, vad är det vi vill köpa för någonting och till vilket pris? Hur mycket kommer säljas eller köpas och till vilket pris? Då vet vi, om vi gör ett antagande då, att är priset högt på en vara, då är det inte så många som är villiga att betala. Och är priset lågt, då finns det många som är beredda att köpa varan. Det är de själva antaganden som man gör. Och här kan man se, är priset P2 här till exempel, pris 2, då är efterfrågan här. Och företagen producerar så mycket till det priset. Men det är ju inte alls så många som är beredda att köpa. Det ser vi här, så här många är beredda att köpa. Då blir den här triangeln här, den kan man då räkna ut hur stor triangeln är. Och det här är ju då ett utbudsöverskott. Tittar man på P3, då är priset lågt. Då är företagen inte beredda att producera så mycket. De producerar bara dit, ungefär som hyreslägenheter idag. De tycker att priset är för lågt och då producerar de bara så många lägenheter som Q4. Men det finns en efterfrågan på lägenheter som står ovanför Q3. Den punkten. Då finns det ett efterfrågeöverskott här i den här triangeln. Så efterfrågan är mycket större än tillgången. Och det är ett överskott på efterfrågan. Men är det fri konkurrens och det är informationen är helt fri, alla har tillgång till samma information, bla bla bla, så kommer priset att hamna i mitten av det här. Här är både
köpare och säljare är nöjda. Och det kallas för jämviktspriset. Så, nu tror jag att ni har ganska klart för er. Det man kan tillägga här, det är ju att de här kurvorna kan ju flyttas ut till höger och de kan flyttas ut till vänster. Och det beror ju på då om till exempel ett företag som har den här kurvan köper in nya maskiner till exempel. De kan alltså tillverka fler produkter med samma kostnad. Och då flyttas den här kurvan ut och kan alltså sälja varor ännu billigare, va? Och ändå tjäna pengar. Och efterfrågan kan ju öka till exempel om jordgubbarna som ni läste om i det här häftet. Att jordgubbsskörden var dålig och efterfrågan är hög till exempel. Och kan den här flyttas. Så, då säger vi det. Nu är det klart.